el. De? Mi szomány. Kló, mi szomány? Kló, Peter, du har fått stipendie i skolan. Jag vet. Hur känns det? Bra. Shit, vad det är grym alltså. Jag visste inte vad det var från början. Hej, grattis. Förra året så firar vi ju midsommar hos David. Vi är musikanter. Och nu är det en repris på det. Det är bara att nu landar vi hemma hos Malin och Fredrik först. Så nu ska vi flytta alla typ. Jag vet, vi måste vara typ närmare 50-100 personer. Till hem till David, där David är själv. Jättekonstigt, tycker många av oss. Andra tycker det är bra. Titta, snabbt nu. Du kör jättedåligt. De hur känns det, Charlie? Jättebra! Vi var ju hos David förra året också. Nu är det samma människa, fast lite färre än vad det var. Förra året. Jag tänkte vi kör en liten sån här, en liten inventering av deltagare. David, Lillo, Malin, Thomas, Elsa, Petter, Tora, Fante, Charlie, Ingen, Ola, Fredrik. Hej. Alltså, förra årets gran. Nu är det ingen gran, men den ser lite annorlunda ut än vad... Jag ser inte att den här är fulare. Jag säger bara att förra årets, detta årets. Förra årets, detta årets. Vad sa du, som en man med öppen skjorta? Jag tänker mer så här påklädd, bar underkropp. Ja. Vilket jag gillar. Illa min tå. Och jag vill inte visa det på film, men jag tänker man kolla reaktionen. Lillo, kolla min tå. Är ni beredda? Titta på mig nu då. Vi missar den traditionella hemgången tillsammans som vi gjorde förra året. Förra året var ju episkt. Du, då gör jag lite stjärnan i inblod. Ja, och det är det jag menar. Eftersom att nu inte detta blev av det att vi gick hem och hade den där fantastiska dialogen som vi hade förra året. Men och sen träffade vi ju även han, Swedens most famous. Det gjorde vi inte nu heller. Nej, det är nästan att vi borde skämma och straffa oss själv och gå och bada. Nu? För att
vi inte lyckas bibehålla traditioner. Skulle du våga gå bara nu? Jag hade vågat gå bara. Jag skulle också våga. Ska vi? Kan inte du bara säga nej? Nej. Kan vi inte vara där imorgon istället? Jo. Imorgon bitti. Ja. Först av jag. Imorgon bitti. Bad. Då är vi där. Vi fegade ju igår. Ja, så att vi ska försöka ta igen det där. Ja. Det ser ju inte så varmt ut om man säger så. Nej, fy. Som är det blåser. Kommer du? Det är dålig idé du hade. Kommer du våga bada? Jag ska bada. Helt hundra. Helt hundra. Jag slår vad om att jag bada. Ni vet att jag inte är den som gör upp. Nej, du gör inte upp. Och jag gör inte upp. Det kan vara Andrea som gör upp. Jag kommer också bada. Jag kommer inte bada. Förra året så blev det ju ett ganska speciellt ihopp när jag hoppade i förra gången. Så att jag tror jag skippade huvuddyket som Fredrik gjorde. Jag tar med mig den här. Nej! Det var kallt! Och jag dök på huvudet! Nästa vecka har jag så jäkla mycket att göra. Vi ska arrangera SM i 100 km. Och vi ska även arrangera ett 5 km så här superskult lopp som så här går ut på bara så här. Det är fest och det är roligt så här, som heter Helsingborg Night Run. Och alltså det kommer bli så jäkla roligt. Och sen så på lördag så ska vi till Mandelmann. Så att hela nästa vecka kommer vara helt jäkla galen. Men jag ska filma så mycket jag kan. Och så kommer jag göra en vlogg utav det sen. Och det finns ju risk att den kommer bli helt så här stimmig. Men vi ser. Jag tror ändå det kan bli kul.